하면 돼. Sagornas och lägerällarnas tid. Det var så Jonathan brukade beskriva livet i Nangijala. Inte visste vi då att det fanns så onda sagor som den om den grymma tyrannen Tengi från Karmanjaka och hans vidunder Katla. Tengi hade låtit bygga en mur omkring Törnåsdalen för han ville ha folket där till tränar i evig fångenskap. Och dalens ledare, Orvar, var tillfångatagen och kastade i Katlagrottan. Men min bror, Jonathan Lejonhjärta, ska försöka befria honom så att den slutliga striden mot Tengi ska kunna ske. Nangijala spår och sin frihet tillbaka. Skorpan! Skorpan! Här är farfar! Ja, så där är du. Kom nu, Skorpan. Nu ska du få se Tengil från Karmanjaka. Men först får vi ta och släppa ut Jonathan. Jag håller vakt så inte soldaterna ser något. Tengil från Karmanjaka, Törnrosdalens befriare. Samling i brunnen. Det är så, det är så. Den sjunger om någon och
i de uråldriga bergens berg har tänkt sin borg. Där bor han på en. Bara ibland kommer han över floden till Törnrosdalen. Och han kommer för att sätta skräck i folket så att ingen ska glömma vem han är. Jag har börjat drömma för mycket om frihet. Sträck på dig, gubbe! Sträck på dig, sa jag. Du... Vad gör du, gubbe? Men kom tillbaka! Han kommer snart! Tengil! Kom tillbaka! Tystnad! Förbered er på att möta Tengil av Karmaniaka, Törnrosdalens befriare! Var hälsad, Tengil av Karmaniaka, Törnrosdalens befriare! Jag ser honom inte! Kliv upp på brunnen! Kom upp här, farfar! Nej, huvudsaken är att du ser skorpan och att du aldrig glömmer vad du ser här idag. I Törnrosdalen! Er befriare Tengil av Karmaniaka har något att säga. Vår nådige furste är missnöjd med folket i Törnrosdalen. Lejonhjärta är ännu inte funnit därför att Törnrosdalens folk gömmer honom. Vår nådige furstes tålamod är snart slut och han kommer bestraffa Törnrosdalen hårt och skoningslöst om Lejonhjärta förblir gömd. Vi må ha Lejonhjärta, men glöm inte bort att vår nådige furste har katten. Ställ er där borta! Det är så! Raka på! Vänta! Fortsatt! Rör på er! Men ännu en tid väntar vår nådige furste med den blodiga bestraffningen. Hör på, gott folk! Han kommer till och med att utfästa en belöning. 20 vita hästar får den som fångar Lejonhjärta åt honom. Vår nådige furste har ännu ett ärende. Alla arbetsföra män och kvinnor i Törnrosdalen, ta ett steg fram! Han tar dem till Karmaniaka. Där får de släpa fram sten till Tengils fästning. Ja, släpa får de göra tills de inte orkar mer. Och så får Katla dem. Tyrann! En gång ska du också dö. Har du tänkt på det? Skorpan, vi måste göra så nu, vi ska ha chans att befria vår värld.
du? Fasen oklädd sådär. Det finns saker man måste göra, annars ser man ingen människa, utan bara en liten lort. Och fångarna mig som har fångat en lejonhjärta och ingen liten lort. Ta väl vara på dig, Mattias, tills vi ses igen. Jag kan gå till aldrig skulle slippa ut genom stora porten. Nej, du måste krypa genom gången under muren. Jonathan är där på andra sidan och väntar på dig. Det är verkligen så säkert då. Ingenting är säkert i en värld att hänga finns. Så kom nu. Mattias, du är aldrig rädd. Oh, visst är jag rädd. Alla är vi rädda. Men ibland får man låta bli och visa det. Det blir bra. Adjö, lille pojk. Och glöm inte din farfar. Hörru du, gubbe! Stället är ju tomt. Vad har du, din häst som jag ska hämta och tänka? Min häst? Ja, den har ni för bövelen redan varit här och hämtat. Vadå hämtat? Jag hör efter i porten så får du höra. Det här förstår jag inte. Kan jag hjälpa att ni vill ha till så att den ene träskallen inte vet vad den andra gör? Det har väl blivit något fel då? Vad ska du göra med ditt hår? Bålsträngar. Vår underjordiska gång tog slut strax utanför muren till Törnåsdalen. Och där satt Jonathan och väntade på mig, precis som han hade sagt. Men vi måste komma bort nu. Långt bort från Törnåsdalen och muren och alla tegelsmän som letade efter Jonathan. Genom skogen sökte vi oss ner till floden. Och sen följde vi stränderna mot Karamanjaka, Tegelsland och Katlas. Kom nu, skorpa! Katla! Är hon i Katlagrottan nu? Jag drar bara det. Nej, inte nu längre. Men om vi nog på väg med dit snart, så vi hoppas att du kommer fram före henne. Kom den här vägen. Orvar från Törnrosdalen. Vet du vad det här är för en märkvärdig dag? Din sista i livet. Katla väntar dig ikväll när mörkret har fallit. Ja, så äntligen, va? Hälsa mitt folk i Törnrosdalen. Hälsa att Orvar kan dö, men aldrig friheten. Ah! Det får du säga till Katla. Får du se vad hon svarar? Kom, för med henne. In här. Jonathan, det kommer bli aldrig. Inte genom kopparporten, nej. Men det berättas som en annan ingång. Norr om berget. Kom och skapa din rötta. Den här vägen. In med dig, sa vi. Tengil har i sin nåd bestämt att du ska få vänja dig vid ljus igen. Så att du ser Katla när du möter henne. För det vill du väl? Är du törstig, Orvar? Här. Ska du få lite vatten. Orvar från Törnrosdalen, gör dig beredd. Om en kort stund ska du föras till Katla. De svarta hämtarna är på väg. Vad vill du som kommer på så underliga vägar? Jag söker Orvar. Ja, Orvar har du här. Och vem är du?
Jag är Jonathan Lejonhjärta. Och med mig min bror Karl Lejonhjärta. Här ska man hålla lyktan. Jag har kommit för att befria dig, Orvar. För sent. För sent, men tack ändå. Jonathan Lejonhjärta. Det hörde jag mycket om hemma i Törnrosdalen. Och nu kommer du här. Ja, nu kommer jag här. Fort! Fort igår! Nu, Orvar, nu! Fort! Ja. Då kommer han. Ja, tack, Jonathan Lejonhjärta. Och tack, Karl. Orvar från Törnrosdalen. Nu är din sista stund kommen. Var det inte äntligen du sa förut, va? Och se nu då om du... Va? Oj! Han har flytt! Det är omöjligt! Fången har flytt! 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 Det är osant förtryck och grymhet om! Och jag hade den där föräldern. Han såg på honom i tjänstället i Tomstaden. Bara visste det var Jussi! Jussi? Det var Jussi som förrådde dig. Och får lyssna. Bara vi tar oss över bron så är det värsta gjort. Så tar vi oss så fortast vi kan tillbaka till Törnrosdalen. Hem till Törnrosdalen. Då så. Sätt fart. Lösen? Ja. Allmakt och Tengil, vår befriare. Allmakt och Tengil, vår befriare. Och de där två? Två fångar som ska ge upplysningar om vapenjämor i Törnrosdalen. Jasså? Ja, order från Tengil! Ja, ja. Passera. Sätt fort. Raska på då era lymlar. Kom fort nu! Vänta lite, jag måste bara byta grepp. Jonathan, gör som jag säger. Lämna på mig här om du inte ser. Spring fatt Orvar. Men vågar du verkligen det? Nej, men jag vill ändå. Åh, lilla modiga skorpan. Jag kommer tillbaka och hämtar dig. Så fort jag har Orvar säkerhet och Mattias så kommer jag. Där är de! Där! Jaga varg. Karl, det var för väl. Vad har du gjort illa? Ja, jag gjorde illa foten uppe i bergen. Kom. Så, kom här. Vi sätter dig här så får jag ta en titt på den. Sådär. Sofia, vad gör ni här? Jussi ska visa oss vad man bäst bryter igenom muren. Jussi? Ja. När stridens dag kommer så måste vi luta det. Jussi! Jussi, ja! Lille Kalle Lejonhjärta. Att man skulle få träffa dig igen! Sofia, hur mår Bianca? Bianca kom aldrig tillbaka från Törnrosdalen. Hon måste ha blivit skjuten. Men vet du någonting om Jonathan? Han måtte aldrig ha blivit fångad. Nej. För han har just räddat Orvar ur Katlagrottan. Va? Har du Hubert? Orvar är fri! Nu ska du se att det reder sig för Törnrosdalen. Det var den bästa nyhet vi kunde få. Vi vill veta allt. Berätta allt, Karl. Det där får vi höra sen. Ja, vi måste dit vi ska innan mörkret faller. Kom nu. Kom, Karl. Nej! Du går ingenstans med den där förrädaren. Va? Jag trodde att det var jag som var förrädaren. Ja, Karl. Du häver ur dig beskyllningar åt alla håll. Du får sluta med det. Jag ber om förlåtelse, Hubert. Nå, men Jussi då? Jag ber inte om förlåtelse för att jag kallar en förrädare förrädare. Karl! Frågor om veder och kad som man brukar möta uppe i bergen. Frågor om han gjorde den förrådda år. Kan vi komma iväg någon gång? Eller ska vi äventyra allt för den här pojkens lögner? Dig tyckte jag om en gång. En gång tyckte jag om det också. Jussi! Visa mig på ditt bröst! Jussi, gör som pojken säger. Men vi har bråttom! Inte
inte så bråttom. Jag är din ledare, Jussi. Visa vad du har på ditt bröst. Nej, men! Nej! Förrädare! Förbannelse över dig och det du gjort mot Nangijalas dalar! Jag ska straffa dig, Sofia! När jag kommer tillbaka som hövding över Körsbergsdalen, då ska jag straffa dig hårt! Hubert, låt honom löpa. Arma Jussi, du kommer aldrig mer till Körsbergsdalen. Till karmafallet kommer du och ingen annanstans. Karl. Tack, Karl. Modiga, modiga Karl. Kom. Tänglig, grymmare än någonsin. Varje dag hittar han på nya sätt att plåga och straffa folket i Törnrosdalen. Därför hatar de honom nu ursinnigare än någonsin. Jag såg hur folket led och hörde dem tala om stridens dag som de längtar efter så mycket. Och den ska knäcka förtryckarna som ett träd knäcks och faller. Den ska gå fram med ett don och sopa bort all vår träldom och äntligen göra oss fria igen. Markens gräs och susar var sett sakta om dagen som kommer. Vi måste inleda med att befria Törnrosdalen från alla tängelsmän. Befria? Du menar döda? Ja, vad skulle jag annars mena? Norma, jag kan inte döda någon, det vet du. Inte ens om det gäller ditt eget liv. Nej, inte ens då. Kan inte förstå det. Om alla vore som du, då skulle ondskan förera i all evinnerlighet. Nej, om alla vore som Jonathan, då skulle inte finnas en ondska. Sjung källa och flod, sjung stenar och jord. Era sånger och sjung du din dal och bring i din tro på frihetens dag som kommer. Bara du finns där, bara Törnrosdalens folk får se lejonhjärta mitt ibland dem. Det skulle ge dem mot. De måste se oss båda och Sofia. Ja, vad jag gör det. Så kom då stridens dag till sist. Den som alla hade väntat på. Jag såg och hörde mer än nog av blodet och skriken. För de kämpade på slänten utanför Mattisgården. Där såg jag Jonathan rida omkring. Och runt honom var det bara strid. Och huggande svärd. Och vinande spjut. Och skri. Och från Körsbergsdalen kom fler och fler frihetskämpar till gäng. Ah!
skulle... Pappa! Pappa! Fridens dag i Törnrosdalen. Många gav sina liv där för frihetens skull. Ja, den var fri nu deras dag. Men de som var döda låg där och visste inte om det. Mattias var död. Jag hade ingen farfar mer. Tänk, var död. Lika död som de andra. Nu var Jonathan Katlas herre. Hon låg på slänten utanför Törnrosdalen som en stor hemsk klump. Tyst och mätt av blod. Då och då tittade hon på Jonathan, som en hund tittar för att få veta vad hans herre vill. Hon rörde ingen nu, men så länge hon fanns där låg skräcken kvar över dalen. Ni är fria, men vad har det inte kostat i människoliv? Törnrosdalens folk kan varken sörja sina döda i ro eller glädjas åt sin frihet så länge Katla lever. Ge mig luren så ska jag fjättra Katla i sin håla! Nej, Orvar, det är jag som måste göra det. Och så länge jag har den här så behöver jag inte vara rädd för Katla. Och så ses vi allihop på Körsbärsdalen igen. Oh. Före natten och mörkret måste Jonathan kedja Katla i hennes håla där hon skulle dö. Sen skulle vi aldrig se henne mer och vi skulle glömma att det fanns ett land som Karmanjaka. Det uråldriga bergens berg kunde stå där i evigheters evighet. Men vi skulle aldrig färdas i vägarna mer. Det hade Jonathan lovat mig. Katla såg sin klippa på andra sidan floden. Dit ville hon visst. För det kom ett ivrigt väsande från henne. Rakt i hasorna på oss väsen. Det skulle hon inte ha gjort. För då hände det. Tappa luren! Nej, gå! Förlåt, Skorpan, jag tappar luren. Nu får jag inte hjälpa dig. Spring! Spring, Skorpan! Jonathan! Spring, Skorpan, jag kommer! Jag kommer! Jonathan!
Spring, Skorpan! Klättra upp, Skorpan! Klättra! Jag kommer! Klättra höger, Skorpan! Klättra! Jag kommer, Skorpan! Klättra! Jag kommer! Det borde få finnas. Jag vet inte vad jag menar med det. Men Mattias, var är han nu? Han är Nangelima. Nangelima? Ja. Det har du hört talas om. Jo, det har du visst. Jag kommer inte ihåg när dagen jag red från Körsbergstalen när du var så rädd. Jag minns inte vad jag sa då. Kommer jag inte tillbaka så ses vi i Nangelima. Just det. Där är Mattias nu. Jag vet. Han bor i en liten gård. I Apeldalen. Där är det dags att plocka äpplen nu. Jag önskar ni ställde mig där. Så kunde vi bo där och somna. Mattisgården. I Apeldalen. I Nangelina. Och hjälpa honom med äpplen. Skorpan, jag fryser så. Hur ska jag värma dig? Nej, jag har för långt. I Nangelina. Där är nu sagornas och lägereldernas tid. Oh, men ingen grym sagotid, utan en glad, bättre full av lycka. Jag önskar nästan vi kunde komma dit. Det skulle vara fint. Så kunde vi rida omkring i morgonljuset och göra oss lägerelder om kvällen. Vad är det, Jonathan? Nu skapar det en... Det är en sak jag måste berätta för dig. Vadå? Och Katla, hon brände mig och håller på att bli förlamad. Vadå? Jag kan snart inte röra mig mer. Men, kan vi inte pröva då? Jag vill gilla lite. Det går aldrig över. Bara om jag kunde komma till Nangelima. Inte utan mig. Du får inte försvinna till Nangelima utan mig. Vill du komma med mig då? Ja, såklart. Minns du den här dagen då det brann? När jag hoppade, jag tog dig på ryggen. Då jag kom från en givarna, kommer du ihåg det? Ja. Jag tänkte att vi kanske kunde hoppa igen. Du och jag, ute i stupet här bakom. Kommer vi till Nangelima då? Men grimofialar då? Ja, de är där nere i stigen i Nangelima och väntar på oss. Jonathan, jag gör det. Du gjort det för mig en gång. Så blir det rättvist. Vågar du verkligen det då? Skorpan, lejonhjärta. Ja, för annars är man ingen människa. Utan bara en liten loppig. Skorpan, lejonhjärta. Är det rätt?